Det vi 3D-printar är det här verktyget. Alternativet hade ju varit formsprutning, men vi får 50 stycken skrivare till samma kostnad av ett formsprutningsverktyg kostar. Martin heter jag, grundare av Hantino. Vi utvecklar hållbara byggprodukter som effektiviserar byggprocesser. Det vi har tagit fram nu är ett monteringsbeslag för takanslutning och passbit. Du behöver inte mäta, inga verktyg, ingenting, utan du bara klickar dit och så sitter det precis där det ska. Den består av formsprutade detaljer men även 3D-printade engångsverktyg för att enkelt kunna montera i taket. Vi har valt att 3D-printa den här takguiden för att det visar sig vara den effektivaste tillverkningsmetoden. Anledningen till att vi använder textura just är väl av flera skäl. Delvis är det ju en PLA-material, svensk produktion, och det var enkelt att få det snyggt. Men också enkelt att få till automatiseringen. Alltså, de skrivarna står ju och skriver ut dygnet runt. Och efter varje utskrift så ligger det kvar en liten plasthinna. Men tack vare att det är cellulosa i plasten så upplever vi att den lite gör rent efter varje utskrift. Den får med sig lite plastfilm. Så enkelt att få det snyggt och enkelt att automatisera. Eftersom byggbranschen står för ungefär 20% av utsläppen så delvis använder vi ju återvunnet och biologiskt nedbrytbart material. Men en del i hållbarhetsgrejen är ju också att använda lokalt producerat material som inte skippats över halva jordklotet. Och med Addnorth så får vi bäst av två världar. Lokalt producerat och hållbart material.